Välkomna till ett nytt avsnitt av Projekt Svalöv. I förra avsnittet, ja, då pratade vi om varierade givor på utsäde och på gödning. Och så gjorde vi styrfiler. Mm. Och i det här avsnittet ska vi titta vidare på såmaskinen. Ja, precis. Vi ska ju ställa om ifrån insikt och analys och så ska vi konvertera det till faktisk sådd. Och vi har med oss ett lite speciellt ekipage idag. Det är ju en väldigt häftig maskin. Och det är ju ingenting som vi kan förklara själv utan vi har också med oss en expert. Och det är Ingvar Mårtensson från Lantmännenmaskin. Jaha, jag sa ju det att vi har ett ganska spännande ekipage här framför oss. Men kan inte du berätta, vad är det egentligen vi ser? Längst fram ser vi en fentraktor och den i sin tur drar då en väderstad precisionssåmaskin som heter Tempo. Tempo är en precisionssåmaskin som man kan så ett stort urval av olika grödor. Till exempel majs, raps, sockerbetor som vi ska förevisa här idag. Så det är lite av en allkonstnär. Men klarar den då också av det här med precision sa du ju. Men vad betyder precision i det här sammanhanget? Precision i det här sammanhanget betyder alltså att det här är en maskin som har en unik teknologi jämfört med många andra kollegor i branschen genom att den jobbar med ett övertryck. Och det innebär alltså att man blåser ner utsädet ner i såfåran och sen ett stängningshjul placerar det så det blir en exakt 100% precision även i höga körhastigheter. Och det här med höga körhastigheter det betyder också att man har en hel del kapacitet i ett sånt här ekipage. Stämmer bra det. Alltså fantastisk kapacitet med fantastisk precision kombinerat i en och samma maskin. En annan sak som vi har med oss i det här projektet är hållbarhetsparametern och det man är inne på där med sektionsavstängning och varierad giva och så vidare. Hanterar den det också? Ja, det gör den. Var deras såhus har då individuell avstängning så man får en fantastisk sektionsavstängning tack vare att den stänger av var deras såhus gödning utsäde individuellt. Okej. Ja, då prickar vi in liksom både det här med produktiviteten, lönsamheten och hållbarheten i ett och samma ekipage. För det är ju något som vi tycker är väldigt smart i det här projektet. Det var allt för idag och vad spännande det var att läsa mer om Tempo. Ja, men eller hur? Det är ju en fantastisk maskin. Och samtidigt som nu fältet avslutas här bakom oss så ska ju vi börja fundera på växtskydd som faktiskt hela nästa avsnitt kommer att handla om. Så se till att titta då!